Pyttebrons dagar är räknade. Även om det säkert kommer dröja år innan den rivs och en ny är på plats, så är det ändå bestämt. Bron ska ersättas. Det kommer att bli en helt ny bro, men den kommer att se likadan ut. Den kommer att bli bredare. Den kommer till att ha möjlighet till gång- och cykelfält på båda sidor om en vägbana där också kollektivtrafik kan gå. Förslaget med den nya bron har stöd av hela alliansen i Ängelholm och kommer därför röstas igenom en majoritet i kommunstyrelsen i september. Och därmed sätts någon form av punkt för diskussionerna kring bron. Och även om motståndet varit massivt angående Pyttebrons rivning, finns det ändå de som uppskattar dagens besked. Jag tycker ändå att det är bra. Att det blir mindre trafik i stan och ja, folk kan vara så här omkring lite mer. Jo, jag tycker helt enkelt det var bara bra för att få hit en ny bro, lite ja, omväxling och sådant. Jag tycker att den ska vara kvar så länge jag finns. Jag förstår ungdomarna. Anledningen till att bron ska rivas är att den är för smal och att den inte skulle hålla för att delas och byggas ut för trafiken. Men den nya bron kommer ha liknande bågar och färg och ha en maxbredd på nästan 16 meter med gång- och cykelbanor inräknade. Vi tycker inte att det är en kompromiss. Vi har velat bevara själen också i det här, och det är ju för att vi har tagit intryck av den debatt som har varit kring Pyttebron och de värdena den står för. Vart dagens Pyttebro tar vägen är fortfarande inte bestämt, men förhoppningen är att den på något sätt ska sparas. Åsa Herbst, som fått ta mycket kritik, inte minst efter beslutet i kommunfullmäktige att strunta i resultatet från vinterns folkomröstning, säger så här om att bron nu ändå rivs. I kommunfullmäktige, som är den demokratiska församling vi har, så har vi tagit ett beslut. Och ledarskap handlar också om att ställa upp bakom det beslut som ändå har tagit. Känns det skönt att ha satt punkt? Ja, det känns jätteskönt. Och vi kanske kan jobba framåt med framåtsträvande frågor framöver.